För att League of Legends med Felix. Yeah, Och en nya uppdateringen på LoL. Men vad köpt man skit då? Jag har inte aldrig kört här förut. Men i spånen. Nej, du köpt mig inte ett skit här. Men, jo, tryck på den här där du får pengar. Jaha. Ja, men du kan inte köpa, du är för långt ifrån. Nej, jag har redan köpt. Jag, i Lonian Boos of Lucidity. Det är Ionia. Var köper man då? I spånen. Nej! Jo, tryck där du har så här pengar. Ja, men jag har ju pengarna på mig nu. Så! Men det står inte, men jag kan inte boja. Nej, det kan jag inte ta åt helvete. Så jag gör det i alla fall. Det är inte boja, lite baj. Jag vet. Det var boja. Får man inte boja ibland, eller? Vad är boja? Är det handbojor? Yeah. Ty! Åh, vet du! Spring! Oh yeah, man! Course! Kommer alla ner till brasan? Kanske. Jag vet inte, jag är sjuk. Åh, jag dog. Men Felix, kommer du? Absolut. Gör du? Ja. Nej. Jag tror också jag kommer faktiskt. Jag tänkte på att alla ligger olika klasser. A och sen B och sen C. Och vi kör tillsammans. Men det är ju inte konstigt. Jag bara tänkte på att alla ligger olika. Nej, jag vet. Och då så pratar jag Sebbe. Ja, jag får hem. Men jag ska köpa damage. Kolla Fix, nu kan du köpa. Ja. Oj, vänta. Best friends word. Där. Shield. Knocked airborne. Tillbaka. Shield. Knocked airborne. Jag har någon som heter Timet. Tida mat, jag vet inte. På då, Rickard! Ja, men var är du då? Jag är här, I'm on the way. Nej, jag ska köra på mig själv. Åh, det räddade mig. Nej, och så dog jag. Hur dog jag? Men de är så jävla OP, alla står ju där hela tiden. Åh, jag levla! Yeah! Du måste också göra fix, du måste också stå där och vara sig med OP. Men alla går dit då, så svårt gör det. Ja, Felix, du är med. För du har bara stått i spånen hela tiden. Nej. Jag såg inte på slagfältet de gång. Men jag är där nu, så konstigt. I know that. Vill du ha sköld, Felix? Nej, det behöver inte. Han behöver sköld. Vad kan få sköld? Du säger jävla healer, typ. Ja. I'm support. Ah, damn it! Varsågod Felix. Tack. Jag var så lite. Åh, jag kommer med Knocked Airborne. Vad fan är det där för någon låda? Bomblåda eller? Ja. Nej! Rickard. Sorry Felix, men jag hade gjort den. Selvetes jävla fan! Okej, vi måste gå in och kämpa nu, grabbar. Kom igen då. Jävla helvete, Rickard. Ta det lugnt, Felix. Men för helvete, tror jag kan göra det, eller? Nej, du är så jävla dålig. Yes, vi fick en kill. Men de står ju bara där. Fan, jag gjorde first blood. Nej, jag gjorde second blood. Jag har fem assister. Dumma där. Det är ett. En till! Jag har sex assister! Fan. Kom igen då! Jag uppgraderar bara min sköld om någon vill ha sköld. Sköld! Åh då! Ah!
Bra, jag kan lämna min portal där. Yes! Jag kan inte ge mig sköld, jävel! Men jag har använt den, jag har inte tryckt så mycket mana. Och Amage behöver mer. Ni behöver han har typ ett liv kvar. Oh shit, han är liksom halv. Nej, han är som raj, gubbe. Polo! Ah! Har vi på oss? Ah, yeah! Yeah, man! Okej, okay, fixa. Ah, my killer! Fucker! Ex, bak! Du kan inte klara dem. Ah! Ah! Spring, Felix! Ah, sorry. Gör, dödar du mig? Nej. Du vågar! Ah, tillbaka! Nej, jag kommer dö! Ah, jag dog. Gjort 6 assister, då 3 gånger gjort 1 kill. Nu satt jag life till alltså. Oh my god! Jag satt på ability power. Haunting Goys. Får jag 200 liv för det också? Men jag 999 HP. Vilka har du? 999 HP. Ha, jag 1-1, 82. Ja, ja, lala fuckers! Fix, kom igen! Vänta, fix! Jag försökte hjälpa dig så mycket jag kunde. Ja, du försökte inte. Jo, jag gav ju dig min sköld. Sluta och så tab. Sämre. Nej, bort. Fick du? Bara vill ni? Fick du? Nej. Okej. Hej! De kommer in i vår bas, kom igen! Ja, men då! Men käpp till då! Yes, jag fick en kill! Yeah! Nej, men det var jag som gjorde den! Nej! Jag brutal gore! Jag har fått 7 assister, Felix! 7! Det var jag som gjorde den då! Nej, du rörde honom inte! Så sen... Hur mycket gjorde du? Ni gjorde assist. Du, ja. Ja, level up. Ska man köpa det istället då? Vi kan levelera det då. Där var min! Jag är level 9. Haft du level 8. Ja, men du går ju bara och healar den då. Nej, jag tycker det. Se. Oj, oh, shit, du har snabba va? Min Noct Airborne. Noct Airborne är dock lite jata som man. Den är fett. Bra. Badum! Blasting wand. Han är efter mig! Spring, Felix! Nej, Felix! Spring! Åh, han har 8 liv kvar! My god! Felix, jag har inte ghost. Jo. Åh, det är så jämnt. Det här det är så roligt när det är jämnt. Fix, varför tog du inte livet? Du är dum. Åh nej, det gick lite för långt. Nej. Here you go. Jag tar en nejl. Knocked Airborne! Ha. Nej, man kan bara köpa när man är död. Kan vi inte alls? Jo. Så, jag healar. Skjuter. Åh, det är en kill! Det var inte din kill. Nej, men jag hjälper ju till. Åh, oh, min! Nej, jag tog double kill på honom. Hoja, man! Jalla! Varsågod, Felix. Knock Airborne. Och död. Killing spray. Det är sådana killing spray. Visst så... många assist har du gjort? Så att det bara attack speed. Attack damage och attack speed. Det där ska jag köpa. Många assister, Felix? Någonting, jag vet inte. Jag har 13. Känns det skönt att jag har hjälpt mitt lag så mycket så jag får 13 assister. Mm, du kan få 13 assister, that's impossible. Nej, jag har haft 16 en gång. So you don't say shit. Alltså vet du... Hur stark jag blir. I don't care. Och om jag tar min ulti så blir jag så jävla stark. Bra, Felix! Att du blir stark! Det är en applås att du är stark! Seriöst! Du hjälper mig inte! Du... Mm.
Level up! Vi ska. Jag tar min E för den är coolast. Min E-sköld är uppgraderad till max och så har massa build power. Åh! Vad är det där? Alltså! Shoppen har vuxit upp nu! Nu kan man köpa när man inte är död. Ja, vad skönt. De har alltid kunnat Felix. Nej, det har man inte. Jag har kunnat det. Det har jag också kunnat. Nej, det har jag. Har du kört den här? Har du kört den här nu, Sebbe? Nej, inte det. Nej, precis. Det är det vi snackar om. Ja. vår tower är fan förstört. Tack vare dig, Mikael. Va? Jag är level 10, du är fan level 0. Jag är 12. Ha, grattis. Ja, du ska se någonting. Ja, men ta töntarna. Ah! Bomb! Men healar er. Heala mig då! Ja, du behöver inte. Kom dit. Spring flamet! It's a knocked airborne. Hey, senior, hey, senior. We're taking the lead. Oh, yeah, man. Nej! Jag skämtar! Vilka så! Han har bra teammates. Felix, du kommer till bra spel ikväll då. Ja, jag kommer till bra. Bra. Ska vi träffas där någonstans då? Ja, vi träffas vid klockorna. Klockor. Ja. Finns inga klockor? Vid klockan. Nej, visst är det ju dum eller? Ja, det finns inga klocka på Kvarnis. Det är visst det. Här Felix. Yeah! That's my kill, man! That's my kill! Waja! Waja! Lätt som du sa det va? Det där är min kille, ja. Det där är min kille. That's my boy, that's my boy. Alltså det är ganska misstolkigt på headstocker. De bara, suck the ball, ha! Men var är det klockan någonstans då? Var är klockan någonstans? Ja, på Kvarnis. Ja, men du vet där den där stora tornet. Ja, där. Köper man. Ja, alltså jag kommer nästan bara dit och kika vadden. Gör du? Ja, det är skitkul. Jaha, jag tror jag skulle säga this is Sparta. Va? Men en av gubben han bara, this is Sparrung. Okej. Jag sa inte Sparta. Ah! TNT-gubben! Men det kan alla fatta att det är min hälmning. Det är just min mening jag fattar med. Min attacks blir fett bra. Rick, står här du får ut min attacks blir 1,9. Ja, men om du inte skadar någonting, du måste ha damage också. Jag skadar skitmycket. Jag skadar 193. Ja. Det här går fan bättre än de två andra gånger som jag sa det. Shit vad den där lilla gubben skadar skit lite. Master Chief. Yeah, going him. Nej, han tog healen och är med honom. Vi tar den! Go! Åh, de har redan... Kolla hur mycket det skadas. Yeah! Oh, bra! Bort! Vi kommer dö! If I bestem, I gonna... Nej, jag kommer dö! Ta dem, ta Superchan! Jag kan inte, han är för bra, fattar du inte? Yes, jag fick 120 build power. Haha! Fick så mycket build power du. Och det är 50. Det är 208. Det är mycket för mig. Va? Hur mycket? Jag har 280 build power. Jag har fan dött 10 gånger. Men jag bryr mig inte mycket om du har build power. AP. Ja. Men jag ska inte ta det så. Nej, men jag bara frågar. Jag kommer dö. Nej. Han slåade mig brutalt. Aj. Det där var jag, sorry. Va? Ja. Va? Va? Då va?
Vad sa du? Sebbe sa någonting. Alltså, det där var jag. Jaha. Nej, de tar vårt Nexus. Vad gör du? Jag är död. Åh, shit. Vad fint. Det är fint. Har du kommit upp när jag är där? Så, därför här. Hej då.